Vi har samlats, kamrater, för läsklockers, men i nytt format. Eller okej, okay, typ avbrott i formatet, jag vet inte. Cola Competition 2022. Ja, och eftersom att vi idag har råkat ut för tillfälligt avbrott och sammanbrott, så har vi också fått med oss FZ:s härlige chefredaktör. Hello, hello. Härlig som... jävla tvej. Men... Okej då. Ja. Det får stå för dig. Ja. Som vi ska utmana tillsammans med varandra på. Vad är det egentligen för jäkla cola i glaset? För det är ju den eviga frågan. Känner man skillnad på smak när det kommer till Pepsi och cola och light och zero och allt däremellan? Så det här är helt enkelt ett blindtest. Där den enda som vet vad det är i glasen är jag. Så därför får inte jag vara med och dricka. Och ni ska helt enkelt lukta på drycken i glaset. Och smaka på drycken i glaset. Och tala om för mig vad det är. Vi har ju en jäkla massa cola på bordet. All den colan är inte med. Utan vi börjar liksom med the basics. Så vi har Pepsi, cola, cola zero och... Är det Pepsi Max? Det är Pepsi Max. Jag vill alltid säga Pepsi Maxi, men det är fel. Pepsi Hax. Pepsi Hax. Så att, ja. Låt smaktestet börja. All right, men vi kör lukt först. Okej, okay, lukt först. Ja. Yeah. Och de står ju typ i någon typ av ordning, så I guess skriv på pappret i samma ordning. I don't know, jag tänkte inte räknar så långt. Räknar du från vänster till höger? Eller kan äta? Vi kan göra fast, så. Fast han har ju... Du får ju göra den där. Är det samma... Ah, okej, okay, ska vi byta nu, plats? Okej, okay, okay, vi gör så här. Glasform. Det är samma glasform också. Så shotglaset till höger, lilla roterande glaset nu, som nu. Är det nu? Så ja, precis, då behöver vi göra det där. Ja, den där switchen. För då blir det korrekt. Det var jättebra att tänka på innan. Så räknar vi ett till vänster, två, tre, fyra. Jag kan inte vänster, höger, ett, fyra. Men jag tror på er. Ja, precis. Nu har vi... Vänster, nu har vi en ordning. Fyra. Ja, perfekt. Så att så här, det som är i varje shotglas är samma dryck liksom. Så liksom, runda ett, då är det bara... Då ska vi säga... Exakt. Vad luktar det som? Luktar det som någon av de fyra... Skriv ner det. Och sen runda två, vilken smakar det som? Look. Ja. Easy now. Okay. Ja. Har vi börjat? Jag vet inte, har vi börjat? Vi börjar lukta. Ja, vi börjar lukta. Det är, ingen, liksom, det är inte på tid, det är inte som att jag kommer säga om liksom, 10 sekunder. Tiden är ute, ni får inte lukta mer. Stäng era näsborrar. Det har i och för sig varit ganska kul. Man vet vilket som är Pepsi i alla fall, men det är svårt att äta vilken som är socker i. Vad ska man liksom... Ja, sen får du skriva ner. Det är ju... Det är högst vetenskapligt. Det här är ju omöjligt. Kan vi skippa lukten och gå på smaken? Nej, det är det. Men du känner väl vilken som luktar vad? Ja. Jag kan inte vilja ett shotglas. Jag kan inte snorta cola. Har vi servetter? Nej? Ja, jag kan. Jag tror vi snorta cola. Ja. Jag måste klippa bort det. Men okej. Okay. Ja. Får vi börja smaka? Nej, skriva ner. Det här är sånt som händer i läskbusinessen. Tack. Ursäkta. Så. Okej. Okay. Ingenting. Jag kände så skratt. Du sa att jag också näsan. Eller hur? In retrospect kunde haft lite mindre läsk i shotglasen, men ja. Det måste ju vara en utmaning också. Ja. Eller är det bara så här hemliga tricket? Dra en kall sup så man känner smaken. Men nu har vi skrivit doften, sen får man ändra sig när man kommer till smaken. Ja, precis. Såklart. Ja, bestämt. Ja. Statuterna är klara. Okej, okay. Är alla klara med doften nu? Ja. All right. Doften är klar. Doften är klar. Dags för smak. Smak. Jag vet inte, vem sätter jag mina pengar på? Jag känner att Kalle är väldigt, väldigt självsäker just nu, så jag tror att jag sätter mina pengar på Kalle. Ja, men Kalle har ju skrytit om sina cola taste förmågor så jag... Ja, det ska bli intressant att se om man har rätt.
Mm. Måste vara. Man blir lite biased av sig själv och sina egna urval i början. Det tror inte på dina egna sinnen. Dina sinnen bedrar dig i den här typen av tävling. Dun, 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 dun. Du har behövt så dramatisk musik. Ja, vi får lägga på det i bakgrunden. Ja, så lite här, jag gör med någon game show dramatik. Jag skulle säga att det är ganska säkert för hur det gick. Jag tror också att man fick det. Du får inte byta det här. Jag skulle inte vara med det här. Det du får skriva andra saker. Va? Bra att vi... Duell så får vi ha palet kanske vattenskölj. Ja, men nu börjar jag också bli jätteosäker. Ja. Okej, snart kommer jag sätta till så hon ser sig på er och klarar det inte så blir ni diskade allihopa. Nej, men nu är det relativt säkert mellan alla. Ja, jo, ja. Nu byter jag. Fuck it, ja. Nej. Det här måste nu vara. Nu känner jag eftersmaken tydligare när man svepte hela. Ja. Jag är bombis. Jag är 100% på mina val här. Är ni redo? I'm locked in. I'm locked in. Gissa. Ja. Vänta. Vad börjar vi med? Börjar vi med lukt eller smak? Börjar med smak. Är du klar? Ja, de är i ordning så det är bara... Okej, ja, i och för sig. Och sen får man ju liksom ett poäng för... Smaken är det man gissade. Ja, vilken är nummer ett? Nummer ett är det är det låga glaset, låga glaset, låga breda. Det är Pepsi Max. Yes! Yes! Fucking A. Nailed it. 2 points. Japp, yep. Och då går vi över till det glaset som är lite glittrigt. Kom igen. Det är... Main baby. Cola. Vanlig cola. Nej, jag ändrade i sista sekund från... Då går vi till 4 det hittills. Vippiga glaset. Cola Zero. Nej, det var de jag visste på slutet. Shit. Visste du Cola Zero? Shit. Allra sista, vanlig Pepsi. Han vill kalla alla rätt. Ja, på smaken, ja. Inte på lukten. På lukten hade jag växlat Zero och... Vänta lite nu, jag hade växlat... Precis, jag hade växlat de sockerfria med... De inte sockerfria på lukten, men jag tog dem på smaken. Det är... Ja. Alltså, jag hade nailat att jag hade bytt det slutet. Jag har alldeles osäker. Vad vinner jag? Får jag dricka upp den där? Det kan du få göra. Men det var ju lätt att känna skillnad på smaken mellan cola och Pepsi. Det var ju ingen snack, vilka som var cola och vilka som var Pepsi. Och Maxen har ju en väldigt distinkt eftersmak. Alltså, det är bara... Det var det jag kände med att det var därför när man svepte hela glaset så fick du liksom i hela munnen. Ja. Och då blir det mycket lättare att känna eftersmaken och sötningsmedlet. Och då kan man ju skilja den sockerfria. Ja. Jag känner mig dum och dum och dålig helt enkelt. Det här var investera under förväntan för och bara sippa typ så här Pepsi kontra Pepsi Max så var det väldigt svårt för det låg liksom kvar på den delen av tungan så. Ja. Nej men jag känner mig nöjd. Jag gick alltså missen på Cola kunna se jag tänkte en så här big up till Cola för att göra en Zero som är så nära Cola. Så att det är svårt att känna skillnad på. Pepsi och Pepsi Max tyckte jag var lite lättare också. Ja, men de är tydligare, absolut. Framförallt efter smaken på Pepsi. Det är också så här, nu såg ju ni tyvärr inte det som att det var jag som hällde upp dem. Men alla skummar väldigt olika när man häller upp dem. Så hade man sett det så hade man också fått en hint.
Lighterna skummar lite mer. De lite skummar mer. Skum. Jag skulle säga att Pepsi Max var den som skummade mest. Den är ganska mustig. Pepsi must. Ja. Det är syntest nästa gång. Problemet med det är att då måste vi hälla upp det i någonting annat först. Så man inte ser vad det är. Så det var därför det fick bli. Du får göra lite svårare för mig nästa gång. Ja, men du har ju jag ser fram emot den här konstiga kolan som jag hittade, eller konstig som jag hittade på ICA, som är kongelig hovleverantör Harbo. Den är i alla fall 0% socker och väldigt refrigerande smak. Så att man lär ju typ känna skillnad på så här vanilj och lime kola liksom. De lär man ju då. Och mango. Men då är frågan, lime Pepsi Max kontra lime Cola Zero. Den är också enkel, tror jag. Det väntar utmaningar. Och vi har, jag har faktiskt fixat några till som inte står här på bordet. Så att, Nej, men det här var runda ett. Det var en stabil start. Jag skäms ordentligt. Och då får vi se när runda två kommer in. Och om vi har missat kolasorter, vilket vi har, hojta. Så vi kan införskaffa oss fler kolasorter till framtida kola-dueller. Jag tror vi har saknat freeway-kola. Ja, freeway-kola, och det är på G. För jag tänkte att vi skulle köra en runda som är roundup av så här mataffärernas kola. Typ såhär ICA versus Lidl versus vad det nu kan vara för olika. Oj, vem är det? Jag hoppar den, tror jag. Absolut inte. Nej, det ska inte vara snobbiga. Som ni kan ta. Ja. Då avslutar vi dagens test med Kalle som vinnare, helt enkelt. Applåd till Kalle. Bra jobbat. Du får äran. Och en Pepsi. Ja, bra jobbat.